Eller Pepsi. Du tørst? Ja, lite grann. Begynner å bli. Tørst og sulten. Ikke drikkes inn i går? Nei, jeg går klokka 8. Går klokka 8, ok. Du har spilt før du? Ja, faktisk 2 uker siden, søndag før. Du var jo med i søndag, ja. Ja, så det var debutantklasse. Ok. Så det var første gangen? Ja. Hvordan gikk det der da? Det var i debutantklasse, det var 4. plass i finalen. Ja. Så gikk jeg verst. Nei. Og nå føler du at formen er bedre nå, eller, enn den var i Sandefjord? Ja, det er litt bedre, men jeg også har litt rimelige konkurrenter. Ja. Så det blir artig. Det blir spennende å se. Ja, det blir det. Hvem stiller du for? Mm. Hvilket team stiller du for? Ja, Kaliber. Kaliber? Ja. Stort lykke til. Ja, tusen takk. Då står jag här samman med Lovisa Stenman från Sverige. Från Sverige? Ja. Ja, du reste till Oslo så vann, fick du 3:e plats. En 3:e plats, ja. Jag är jättenöjd. Och det var den nya wellnessklassen? I wellness, ja. Mm. Har du tävlat förut eller? Jag tävlade för 2 veckor sedan på Barry Bodies i Sverige. Körde jag också wellness debuten och så andra tävlingar nu då. Ja. Ja. Har du tävlat i något annat? Ja, jag har tävlat i body fitness förut. Så nu har jag gått över till wellness och testat på. Varför wellness då? Jag gillar poseringen som är lite mer som bikini, lite mer kvinnligt. Och jag har lite bättre ben och rumpa. Så jag ville testa på, se hur det funkar. Ja. Ja. Så det var värt turen till Oslo i vart fall? Absolut, det var jätteroligt. Det är jätteroligt att vara här, så att jag är jättenöjd. Så bra. Ja. Blir det någon mer tävling nu framåt, eller? Det blir om 2 veckor hemma i Sverige. Det blir Sweden Grand Prix. Så där kommer jag komma upp nästa gång på scen. Mm. Är det någon skillnad att tävla här i Oslo eller i Norge jämfört med hemma i Sverige? Ja, men det är ganska snarlikt ändå. Jag körde förra året här i Sandefjord. Mm. Jag tycker tävlingen är ganska lika, men det är roligt att komma iväg på någon annan plats hemma än hemma i Sverige och köra. Så att, ja. Stort lycka till vidare och gratulerar med tredjeplatsen. Tack. Då står jag samman med, vad heter du? Jag heter Sheriff. Och du ska tävla i Classic Bodybuilding? Jag sa det. Du ska konkurrera i Classic Bodybuilding? Stämmer. Och du stiller på 24, ikke sant? 24 stämmer. Ser ut att vara i väldigt god form. Tack. Är Tommy som har hjälpt dig på dieten eller? Nej, Amir. Ja, Amir ja. Ja, Amir. Och då har du fått god hjälp. Ja. Har du fått väldigt god poseringshjälp också, tänker jag. Tack. Ja, det har jag så fått det. Har du tävlat, har du konkurrerat för eller? Ja, jag var i Sandefjord, fick första platsen. Första plats i Sandefjord. Kom i finalen överallt så tappte jag. Förnöjd med det då? Ja, väldigt förnöjd, nej. Har du varit med för det också eller? Nej, det är första gången. Ja, första gången. Ja, det är första gången. Så gøy då. Väldigt, väldigt. Och följer du att formen är bättre nu än i Sandefjord eller? Ja, det är det. Har du kört hårt dessa veckorna eller? Ja. Mye cardio? Ja, allt för lite. Cardio varje dag eller? Cardio varje dag. Hver dag. Hvor mye da? 2 timer hver dag. Så, 2 timer? Ja, en time rett etter for legetid, og så en time når jeg våkna. Og så trening. Så, du har vært sliten? Veldig sliten, veldig sliten. Gleder meg til å spise litt mat. Ja, det skjønner jeg. Og så du har ikke drikket noe siden du går heller? Nei, nei, siden forrige års faktisk. Bare siden i forrige år? Siden forrige års, ja, bare noen halvannen liter vann siden forrige års, ja. Å, fy faen, du begynner å bli tørst da. Veldig. Litt vondt i hodet. Mm. Var det vanskelig å klare vekta, eller? Ja, det hadde jeg litt problem med, men jeg fikk veldig bra hjelp av Amir. Mm. Etter konkurrensen jeg gikk 4 kilo opp, pluss vann som jeg hadde. Så det var litt vanskelig å gå ned. Ja, jeg skjønner. Ja. Mm. Skal du konkurrere noe mer nå etter Oslo Grand Prix, eller? Hvis jeg vinner, ja. Hvis du vinner? Få satse på ja, det. Ja, jeg satser på det. Ja. Stort lykke til. Tusen takk.